Jag heter Rasita Charietti och arbetar på Sodexo Sverige. Jag är övertygad om att Sodexos strategiska mångfaldsarbete bidragit till våra framgångar. Och jag tror att du som vinner det här priset delar våra erfarenheter. Att du för länge sedan förstått att om man ska göra skillnad måste man agera. Det räcker inte att säga att alla människor är lika värda. Man måste arbeta strategiskt för att skapa förändring och nå uppsatta mål. Om ditt mångfalds- och inkluderingsarbete gjort skillnad på arbetsplatsen, för verksamheten, eller om du vet någon som stämmer in på beskrivningen, gå då in på chefgalan.se och nominera. Hoppas att vi ses på Chefsgalan i mars.